till att dra igång. Molin mot Kratz, och det är Molin som tar hand om den första tekningen för Östersund. Mörnsjö åker efter. Och så lyfter han pucken i mål. Det är Östersund som tar ledningen. Och det är skicklig Johan Mörnsjö. Och det är hemmaledning i Jämtland. Som tog den där åkningen. Det är ju smart passning. Och där Mörnsjö lyfter upp den i taket. Där pucken fastnar. Där i nätet också, för att få det att se extra läckert ut. Och det är Mörnsjö som... Persson får en ny chans här om en stund. Vilken chans. Persson redo. Persson i mål! Ja, där sätter han den. Och det är kvitterat. Johan Persson. Som... nyligen var så nära att skriva in sig i målprotokollet, men på andra försöket då kunde inte Rosengren stå emot. Och det är en väldigt bra passning, och Persson trycker upp den som vi har sett otaliga gånger på Jonsens eminenta passning. Och Persson har gjort det igen för Mora. Ja, är det så det ska låta? Söker bort ur stolpen med all tydlighet. Här sätter man upp ett intressant spel, helt klart. Numerärt överläge. Öhman. Anderberg! Östersund återtar ledningen. Anderberg har skyfflat iväg ännu ett stenhårt skott i hockeyallsvenskan. Låta sig avfyra på det där viset. Petrus. Jonsson hittar en bra passning. Petrus Persson. Och så blockar Östersund. Den där går i mål. Östersund är på god väg och vinner den premiären. Den singlar över hela rinken inför tvåmålsledning för Östersund. Carl Johansson som efter Örnstäck. Mario Örn som skickar den. Ja, den här matchen är slut. Och det blir seger för Östersund som vunnit samtliga tre premiärer i hockeyallsvenskan sedan man tog steget upp.